man kan undra om det är den gravhögen, den första högen också. Ja. Nej. Ja. Lunda högen. Ja, alltså det är det jag också tillhör egentligen. Tjena, är du med? Nej. Hur är du på med? Dra ner. Det är en Lasses öra. Det som skulle se den bruna ligger kvar. Ja, här är rätt fult här uppe till höger i den jorden här när det ser ut så. Lite kul alltså. Lite lugnt. Annars är inte man ens av botten alltså.